Och tror att det hade blivit frispark till Häcken om det hade hänt något. Flaggan stannar nere för Larsen. Larsen, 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 Larsen! Lund. Skickar in den här. Här blir Södert och det är självmål! Larsson och Gustav Berggren också. Här kommer nu Ronaldo Damus. Damus kan komma till läge. Och det blir en bra chans. Och vilken räddning av Peter Abrahamsson. Ja, formspelaren. Gustafsson, Berggren, Lund. Och nu är han på språng igen, skyttekungen. Då får han den inte på mål. Elegant, men... Frisparken för Häcken mot den bortre ytan. Den från Jamie Roche samlas upp av Lund. Men det där avslutet är bra. Bajo får sträcka ut på avslutet från Berggren. Väntar på löpningen som kommer från Lund. Grassa når inte istället. Uddenäs! 2-0 Häcken! De var inte kyliga Häcken, de var dumdristiga. Men de kom undan för de har en bra målvakt. Bra med tid för Häcken. Sätra kan avancera några meter. Söker bollen mot Backman som kommer här på den här möjligheten för Kalmar. Trängd där av ett par Häckenspelare, men bra löpning. Ja, är illa ute. Romario. Bra jobb av Kristoffer Lund som vinner boll för Häcken. Meijer läser det där bra, vinner boll för Häcken. Kristoffer Lund som... han. Ser Oskar Johansson där inne. Här kommer Johansson med avslutet. Ja, det blir en bra möjlighet för Värnamo. Hammar har igång Lund igen. Ja, vilken nedtagning. Och det är läget i lysande! Ishak. Lund snabbt uppe, får iväg den där bollen också, finns framför Markovic. Här borta är Jodis där längst bort. Nej, Norling har ju valt att spela med lite andra spelartyper där bak. Han vill ha lite mer fart, tror jag. Driver in i mitten, Gustafsson och Rygård tar över och så är det Lund som kan peta fram mot Sadik. Det är väldigt bra gjort av Lund som bygger upp det här anfallet hela... Numera, Patrik Wålemark till exempel har ju flyttat vidare Benny Traoré i skadan, men Alexander Jeremejeff fortsätter så här. Får han en lovande säsong till mötes. Helio Bengtsson in i straffområdet. Tar hjälp av Lund och här, Rygård! Jag heter det till en oförändrad.